Då ska jag lösa den här då. Jag börjar med att titta på de här båda faktorerna som inte då är 10 potenser. 2 multiplicerat med 4, det är 8 gånger 10 upphöjt till. Så tar jag den exponenten adderat med den exponenten, det blir minus 6. Så 8 gånger 10 upphöjt till minus 6.